With the first overall pick in the inaugural Professional Women's Hockey League draft. Playing in a professional league for the first time in our life, and I think that says it all. They're big, they're strong, and they deserve to play hockey the way they are right now. They were just told moments ago that they've set a world record for attendance for a professional women's hockey game. She's coming in close, she's looking around, she shoots, she scores! Då så, hejsan och hallå och varmt välkomna till She Shoots, She Scores podcast. En podd om PWHL. Bra, nu sitter den, efter att liksom ha övat i flera timmar ändå, ja. Så sitter den ju som den ska sitta helt Exakt. Enkelt. Och vi är här och idag kör vi avsnitt nummer 4 av podden. Och vi är här tillbaka i Hätstor Arena. Så vi tackar Kalmar HC och Kalmar kommun återigen att vi får spela in här. Och det är väl sista gången vi sitter här inne också, förmodligen. Ja. Sen sprids vi för vinden. Vi för vinden. Vi är ju klara med det här projektet den här veckan. Men vi kommer väl fortsätta, eller? Jo, men det tycker jag. Precis. I någon form så kommer vi fortsätta höras en gång i veckan, är tanken. Något annorlunda format kanske. Ja, men precis. Vi kommer inte försvinna. Nej. Så när vi ändå har kommit igång så bra och lärt oss så mycket så det vill bara trumma på och åtminstone köra säsongen ut med slutspel och allting. Det kan vi väl lova. Mm, ja, men det tycker jag vi kan lova. Här och nu så lovar vi det. Och som vanligt så är det jag, Ludvig, bakom micken och med mig så har jag Amanda och Viktor. Vill ni bara presentera eller säga hej till publiken? Hej, hej. Tja. Nej då, men hur är läget? Mm, jo, men det är bra. Det är lite kallt här inne. Vi har varit här några timmar nu. Men, ja. Så lite kall är man, men det, annars är det bra. Ja, nej, men det är bra. Det är kul att sitta i inspelningen. Det är veckans höjdpunkt på något vis. Nej, samma här. Det har varit roliga 4 avsnitt och det är kul att få, eller tråkigt att runda av, men eller runda av den här liksom mer storslagna setupen som vi gör. Men kul också att få fortsätta och se lite vad vi kan bidra med framöver. Men idag har vi ett ganska roligt avsnitt, Amanda. Vad ska vi gå igenom idag? Men först ska vi gå igenom helgens matcher. Lite mer på djupet vad som har hänt i helgen. Det var 3 matcher så vi tänkte gå igenom dem lite. Sen har vi en jätterolig intervju med, ska vi säga vem det är redan nu? Ja, kör. Ja. Med Johanna Fällman, en av de 2 svenskarna som spelar i ligan. Och sen ska vi snacka lite om stjärnorna i februari månad. Trade deadline är ju på söndag, så lite om vi tror det kommer komma någon mer trade eller så. Och sen lite om en veckan så helgens matcher framöver. Strålande. Och ni får ju verkligen se fram emot intervjun. Det var ju en sprakande intervju för mig. Ja. Precis, nu kanske det är vissa som spolar fram en bit här för att hitta den. Jag klandrar dem inte. Nej. Men hon är ju hon är bra på att prata. Hon gillar att utveckla sina svar. Så att, det får ni verkligen. Men lyssna igenom första delen först. Och sen så kör vi Johanna lite senare. Men ska vi börja med helgens matcher? Och det var ju en match i fredags kväll. Eller fredags natt blev det ju. Och Ludvig, du såg ju faktiskt den. Ja, precis. Matchen mellan Ottawa och, nej, Toronto och Montreal. Ja, exakt. Det var ju derbyt igen. Och ja, vad ska man säga om den matchen egentligen? Det var ångloket Toronto ångar på, så att säga. De tog ju en ganska klar 3-0-seger där. Och förlängde ju därmed sin vinstsvit till 9 raka matcher. Och ska man prata om själva matchen så det var ingenting att snacka om. Toronto dominerade egentligen från nedsläpp till det att matchen var över. Och ledde med 1-0 ett tag, men sen så trillade det 2-0 och 3-0 in också. Så det var liksom inget snack. Och något som är kul, vi har ju pratat om, vi ska inte prata allt för mycket om dem egentligen, men vi har ju pratat om deras vändning. Och 23 januari så hade de ju 20% chans att gå till slutspel enligt lite statistik och sånt. Och nu är de uppe på 99% sannolikhet att gå till slutspel och är ju en av de riktigt stora favoriterna att ta sig hela vägen och vinna. Så att vi får se
hur långt det här går. Och sen lite match i matchen var väl också målvaktsmatchen mellan Thule i Montreal och Campbell i Toronto. Där Campbell gick ju in med, hon har ju vunnit 9 raka innan matchen. Och Thule hade vunnit 5 raka. Men Campbell drog ju det längsta strået och tog ju sin 10:e raka seger som hon har startat. Så att, mycket att snacka om där. Mm. Har ni någonting som ni också har lagt märke till? Men det är ju så att de fortsätter vinna det 9:e raka. Mm. Och att de även efter att Montreal förlorade i söndags har tagit ledningen och ligger nu etta i ligan. Mm. Mm. Väldig vändning. Väl värt att nämna också att Montreal saknar ju, eller tappar ju Polani i helgen också. Det, hon är ju så som maktfaktor i båda ändar av isen. Så att man förstår att det är ett stort tapp för Montreal. Jag tyckte jag såg att hon, för hon åkte, i matchen i Toronto så hon åkte runt och visade lite, såg ut som att hennes knä var lite, eller högerknä tyckte jag att hon tog sig för lite grann. Så jag antar att hon drogs på sig någonting i den matchen kanske och missade ju matchen mot Ottawa sen på söndagen. Yes. Mm. Och ja, vi ska inte, vi har pratat mycket Toronto känner jag i de tidiga avsnitten också, men någonting som man lägger märke till, eller det, såklart så sticker man ut om man leder skytteligan, men att också kollat på lite andra det, Spooner då, som vi pratade om, är också en av ligans mest effektiva spelare, skjuter mest men också liksom en skottprocent på hon förvaltar 19% av skotten hon skjuter, vilket är väldigt bra. Det är bara Laura Stacey som skjuter mer i ligan, men är ju nu på 10, och kontrasten mot Toronto är väl Ottawa som i och för sig börjar liksom komma upp lite grann, men då har man till exempel deras mest skjutglada spelare är Hayley Skamura, och hennes skottprocent är då nere på drygt 5%. Så att hon är alltså dödlig med spionen när hon får lägena, och hon kommer till många lägen. Hon är inte rädd att lossa bössan. Så att ja, men jag tycker det är roligt att säga, och det är så här, Polan är ju också där uppe på 16%, så att ja, men det hjälper ju när man har den sortens spetsspelare. Men det sagt så har ju Toronto många kedjor som producerar i dagsläget, att det är Malte och Nurse börjar komma upp också. Ja, precis, och så fick de ju ytterligare, eller jag ska inte gå in på det, men ja, det, hela laget bidrar ju till att de går så starkt som de gör. Det var ju också en lite speciell match i fredags, den spelades ju på internationella kvinnodagen. Och då trycktes det upp lite specialtröjor till den matchen. Vill du bolla upp den, Viktor? Nej, men vi pratade lite grann om sponsorer. Så det är ju ett ölmärke som har gått in och sponsrat. Då. Och sloganen var väl att vi döljer vårat namn så att spelarnas namn ska synas. Och i och med den här placeringen så för just den här matchen så var det ju då deras sponsornamn som tog plats ovanför tröjnumren, alltså uppåt mot axeln, och att spelarnamnen hamnar på ländryggen istället. Och ja, det har gått lite tudelade åsikter här i panelen hur bra det här är, eller om det skulle bli någonting permanent då. Du har väl framförallt varit en av dem som haft starka åsikter, Ludvig? Ja, jag tyckte till. Som sagt, ja, men Molson nu när de, nu vet vi inte om det här kommer fortsätta vara så här, det var ju ett test säger de bara, men Molson har ändå gått in med ett flerårigt avtal med PVHL. Och ja, men just det här att eller det är en briljant kampanj för allt. I sociala medier har man bara sett att det hyllats, att ja, men att deras hår skulle vara i vägen för deras namn och att man inte kan se vilka de är. Och jag tycker att det känns lite krystat och lite bullshit-varning på det. För när man har hört sig för lite grann så snackas det inte riktigt om att det har varit en grej att håret ska täcka namnet. Och vi som följer svensk hockey ganska mycket vet ju om att, eller jag tycker själv i alla fall inte, att ha namnet under sitt nummer, det ser ju för jävligt ut om man ska vara rent krass. Eller vad tycker ni? Alltså jag har inget emot det. Nej. Att ha numret där nere. Så vi har ju snackat som sagt mycket om det här. Och lite som ni är inne på att amen, de, det är såklart väldigt bra PR-trick för
det här ölföretaget för att de syns ju fortfarande väldigt väl. Mm. Men samtidigt kan jag tycka det är väldigt fint att alla namn får synas. Men sen som vi snackade lite om det här igår, att vad händer då om tröjan åker in i byxorna här eller någonting? Alltså, det kommer nog, vilket sätt som helst, så kommer namn skimmas ibland. Ja, så är det liksom. Precis, jag tänkte säga, är det så att namnet syns mer då? Jag kollade ju på matchen och något som jag noterade är ju dels att det är ju långt ifrån alla tjejer som har så pass stort och långt hår att det täcker namnet. Bara för att liksom gissa lite, så jag ska säga att ungefär hälften av spelarna kanske har hår som täcker namnet. Och sen när man pratar utsnitt och sånt, både från stillbild och tv-bilder, att så fort det blir typ ett mål eller lite gruff så filmas det ju alltid från ja, men typ midjehöjd och uppåt. Mm. Vilket gör att om man då har ryggen vänd mot kameran så syns ju ändå inte deras namn, för det finns inte i rutan, utan man ser bara den här loggan, sponsorloggan med täckt hår. Och sen som du sa också, att det är ofta som tröjan typ åker ner i byxan. Och om man då slår ut det så tror inte jag att det gör så stor skillnad. Att det är fler namn som kommer synas. Alltså jag hade inte riktigt tänkt på det innan jag såg den här liksom, deras reklamvideo för det här. Och när jag såg det bara, gud, det här är jättesmart typ. Men sen så går jag på en match här i Sverige igår. Och då sagt, är ju namnen under. Och tänkte ju liksom att ibland ser man inte vad det är för namn. Nej. Så det är ju egentligen, det är smartare att ha det över för att det syns bättre. Men ja, det kanske täcks. Ja, och en sista grej bara. På det här liksom med Molsons, deras reklamvideo när de skulle presentera det här, så visar de en massa klipp och bilder på spelare vars, när de har sina namn övertäckta. Mm. Men i alla de bilderna som de används, då är ju liksom underdelen av tröjan är ju bortklippt. Så man kommer ju ändå inte se deras namn. Liksom. Så det känns som att de lite går emot allting. Ja, jag har sitt eget största motargument om med urvalet. Jag kanske har blåst upp för mycket här, men jag tycker bara att det är, liksom, det är jättefint att de gör en grej liksom för att framhäva. Det är ett fint initiativ, men jag tycker ändå att det lyser igenom att det är ju ett smart move. För jag såg mer Molson-logger än Spooners namn eller de andra spelarnas namn. Ja. Så att vi får se lite hur det blir framöver. Men hur tänker ni liksom kring sponsorlogger och sånt generellt sett på hockeytröjor? Alltså just här i Sverige, oavsett vilken idrott det handlar om nästan, så är ju alla tröjor och liksom all annan utrustning också liksom belamrade med logotyper. Så att det är liksom jakten på stilrena tröjor är ju jättesvår egentligen. Och det är väl vissa lag som kommer ut med specialversioner av tröjor som blir så här uppfriskande, fria från reklam. Och det är någonting man har gillat med sporten i USA och Kanada, att där har det verkligen varit lagets logga som har framhävts och fått vara ensam på utrustningen. Men det är liksom NBA och de börjar liksom så smått med sponsor emblem på liksom väldigt små förvisso logotyper på bröstkorgen, men att det liksom har tricklat in i hockeyn också. Så det är väl, jag sörjer väl lite grann att det sluta vara så stilrent. Det är samma i NHL nu, så har de ju liksom börjat ha reklam på hjälmarna och sånt, så det börjar komma in där också. Men alltså jag kan tycka om det här stilrena, liksom att det bara som sagt en logga, ett namn, that's it. Men samtidigt så förstår man ju liksom att är det en liga som ska försöka byggas framåt, byggas uppåt och liksom folk ska få liksom veta mer om den här ligan, då behöver pengarna komma in. Och då är ju sponsorer på tröjan är ett bra sätt att få in pengar, för att det kostar en del och liksom då får de in intäkter. Så det är väl bra till en början, men jag tycker det är mycket snyggare när det inte finns sponsorer på tröjorna. Ja, men det är liksom, när elitidrotten överlag liksom har börjat tänja på gränserna, så är det ju inget konstigt egentligen att utvecklingen ser snarlik ut i PVH. Nej, jag håller med. Jag tycker man kan nog börja ta in lite logg och sånt, för att det behövs ju ändå för ekonomins skull, men att man kanske ska sätta lite reglering på det, att man inte får sätta hur många loggor som helst, utan att man kanske har, men du får ha logga på x antal loggor på framsidan, x antal loggor på baksidan och sen noga placeringar vart de får sitta och storlek och sånt. Då tror jag ändå att man kan lösa det på ett ganska cleant sätt så att säga. Men det sitter ju ändå ett par loggor på PVH-tröjorna nu, så vi får se lite hur det artar sig framöver. Yes. Och sen ja, från fredagen då med Toronto och Montreal, så hade vi ju dröjde till söndag innan vi fick matchen, men då var det ju på
svenskvänlig sändningstid också. Exakt. Det var ju två matcher den kvällen och en av dem var Montreal-Ottawa som spelade, som Montreal spelade igen då. Och som du nämnde innan så blev ju Marie-Philippe-Polén lite skadad och var borta för matchen. Hon har också gått ut att hon är day-to-day, så vi får se hur länge hon blir borta. Men Ottawa, de gjorde första målet i powerplay genom Brian Jenner. De har ju ett av ligans bästa powerplay som fortsätter producera. Och ja, men tog uppe i en 2-0-ledning inför den tredje innan Montreal kunde reducera till 2-1. Och sen till slut så blev det 4-2 till Ottawa. Och som vi också nämnde innan att eftersom att Montreal förlorade så är nu Toronto i ledningen. Och det känns lite som att Ottawa börjar hitta tillbaka lite. Det blev en straffförlust tidigare i veckan och sen nu en vinst med Montreal. Så ja. Nej, men det blåser ju positiva vindar där får man ändå säga. Mm. Jag såg någon intervju med, jag tror det var deras tränare som pratade om att ja, men nu gick de upp i en 2-0-ledning. Ja. Och då har de ju gjort flera gånger under säsongen men tappat det. Mm. Men att det nu kunde de hantera på ett helt annat sätt. Mentalt så kunde de spela på ledning. Och visst, och även sen då när Montreal reducerade, att de fortsatte och inte få panik utan de kunde fortsätta spela sitt spel. Och sen till slut gå iväg och vinna med 2 mål. Så det var väl liksom en stor förändring som jag förstår. Att de är liksom bättre på att liksom blockera skott, de är bättre på att liksom backchecka, de är bättre på spel med puck, framförallt när de själva har pucken, att inte bara kasta iväg den. När det kanske blir lite stressigt och motståndarna reducerar, så att vi får se lite om de kommer igång här nu. Mm. Ja, väldigt lyckade vecka som sagt. 4 poäng in på kontot och har ju lämnat jumboplatsen. Så att, nej, det finns ju inga lag som man kan räkna bort riktigt. Nej. I den här ligan. Och vi var inne lite på det här med att de gör mål men i fel lägen. Och nu börjar ju målen trilla in på lite rätt lägen också. Och de hade ju 2 stycken spelare. Vi kommer ju prata om månaderna spelare förut. Men de hade ju 2 av 3 spelare som var veckans spelare i Katarina Mrazova och Brianne Jenner. Och Mrazova har bland annat, jag tror hon har gjort mål 6 matcher i rad här nu. Hade också 3 assist i söndags. Ja, liksom. Exakt. Ja. Så vi får se om de kan hota Boston som ligger närmast i tabellen. Mm. Och sen den andra matchen på kvällen där, det var New York-Boston. Ja, precis. En väldigt jämn match till en början. Boston tar ledning på ett udda sätt med ett skott från bakom förlängda mållinjen som letar sig förbi Levi. Sen har ju Boston en väldigt trevlig afton ska jag säga. Så det är bofasta i offensiv zon långa stunder. Och Levi gör ju en jättematch i slutändan. 43 räddningar om jag minns rätt. Vi hade Emma Söderberg som startar för Boston och Johanna Fällman då i New York. Så svenskmötet i den här veckan var det verkligen. Men Boston hade ju 2 förluster mot New York hittills den här säsongen och förtjänade verkligen sin revansch. Men det dröjde ju till övertid innan de kunde få in avgörandet. Så att det jag la märke till är ju Levi's prestation. Liksom, att hon håller verkligen laget i matchen. För det var ingen jättematch från New York skulle jag inte säga. Nej, de har ju 2 riktigt starka målisar. De har ju Schröder också som ju ligger 2 i räddningsprocenten i ligan. Men när det inte funkar framåt så är det ju svårt att ändå kapitalisera på det. Så jag vet inte. Vad tror vi att det finns för anledningar till att det går så trögt för New York? Men vi kommer väl lite in i det i intervjun sen med Johanna, men vart de befinner sig. Det nämnde hon ju också, liksom läget i städerna de är och så, att det kan inte riktigt någon hockeykultur vart de spelar. Nej. Och då, alltså ja, fansen är ju en viss del, men det hjälper ju att ha support utanför isen också, liksom att man känner att staden är med en. Mm. Och har man inte, då blir det ju såklart svårt. Så jag tror att det kan vara en stor anledning varför. Mm. Mm.
Och det är liksom, reglerna med poängsystem har ju varit liksom Ottawa, alltså framförallt Torontos fördel nu då, och New Yorks svit på 5 raka torsk är ju inte jätterolig, men samtidigt gömmer sig flera uddamålsförluster och liksom förlust i förlängning och på straffar där i. Så att väldigt små marginaler som får väldigt snabbt får konsekvenser i tabellen också, så att det är ju inte så att de har fallit genom marken prestationsmässigt, även om just i söndags var det sådär, man ska vara ärlig. Men ja, det kan ju snabbt vända åt andra hållet, men det börjar bli bråttom om de ska lösa en slutspelsplats. Så är det. Vad tror du om Boston då? Ja, men där känslan jag fick är ju att toppkedjan börjar hitta varandra lite grann med Müller, tappar ni Knight. Det också kan de få den här sortens resultat med sig, så ja, de var ju favorittippade till en början, och det har jag märkt på Ottawa också, alltså det tar olika lång tid för lagen att verkligen hitta varandra, och det är fortfarande väldigt få matcher där de här olika trupperna har haft chansen att liksom bilda relationer ute på isen och hitta varandra, så att ja, man ska väl vara lite försiktig med att dra för snabba slutsatser kanske, men just nu har de ju den sista slutspelsplatsen i alla fall. Nej, och om det är något som har, eller Boston, det var väl lite panik, men det har ju varit stressat hela säsongen för att de inte har fått igång storstjärnan. De gör ju inte så mycket mål trots att de har Knight och de gänget, men andra kedjan har kommit igång bra och var väl anledningen till att de drog längsta strået i matchen också, och det var ju de som avgjorde i förlängning sen. Ja, precis. Brandt var ju första och sista målet. Så att hon varit tuggan på vågen där. Och pratat kort om Jamie Lee Rattray innan. Och det är någonting som jag, så fort liksom helgen kommer och man kan börja kolla på matcherna, så att det blir grinigt här och var. Jag tycker att hon är i centrum nästan varje gång. Abbey Rock liksom leder utvisningsligan överlägset, nästan dubbelt så många utvisningsminuter som jämfört med tvåan. Men ja, det finns många restickor där ute. Och som sagt, är också en framgångsrik kedja. Det var väldigt många utvisningsminuter första halva matchen. Men ja, det blir intressant då med flera PPR istället. Ja, och det kommer ju förmodligen inte bli mindre grinigt heller. Vi har ju passerat halvtidsträcket med marginal nu, och jag vet inte exakt hur många matcher är kvar, men det är väl typ inte ens 10 matcher kvar, va? Ja, precis. Det är ju nere på ensiffrigt. Så att det är ju nu det gäller. Om man ska börja hitta formen, så är det nu man ska börja hitta formen och kanske bygga på det in i ett eventuellt slutspel då, som det gäller för vissa lag. Men det var ju lite om helgens matcher, och vi nämnde ju, som du sa, Johanna Fällman i New York. Så jag tänker att jag ska klippa över till intervju med henne, så kommer vi tillbaka om en liten stund. Ja, så pratar vi vidare om lite mer spännande saker sen. Yes! Vi är glada med oss den svenska landslagsspelaren, den sjufaldiga svenska mästaren, en pionjär inom svensk damhockey och en av våra två svenska spelare i PWH, Johanna Fällman. Välkommen till She Shoots, She Scores podcast. Välkommen. Välkommen. Vilken mäktig presentation. Ja, tack. Ja. Det är bara fakta, va? Exakt. Ja, jag vet inte. Om det står på Wikipedia är väl så, tänker jag. Ja, jag vet inte vart man har gjort sin fact-check. Ja, men det är lite olika sidor på nätet. Så står det på internet så stämmer det, tänker jag. Tack. Hur står det till? Ja, men det är bra, tack. Jag sitter här med en kopp kaffe. Jag faktiskt hittat en butik som säljer massa nordiska grejer. Så jag sitter med Arvid, vad heter det? Nordqvist, ja. Riktigt kaffe, så det känns en stabil morgon. Det känns bra. Du hade ju lite match igår också. Hur känns den i benen? Men det känns väl okej. Okay. Det är mest att det känns... Alltså jag har ett sånt blåmärke på armen för jag tacklade någon. Och det har väl aldrig hänt förut att jag liksom har fått ett blåmärke av att tackla någon. Så
Det är mer att jag lite... Så här, ni vet, det känns som att man har... Hur det känns efter man har tagit en spruta. Mm. Typ så, fast hela armen. Det är som att den är helt som död. Men, men då, jag ska inte klaga. Hur mår hon som du tacklar då? Det är väl den relevanta frågan efter det. Jag vet inte. Det kändes som att jag träffade rätt, men... jag har inte sett någon repris på det, så det, jag tror det var lugnt. Hur är det annars så här, dagen efter när ni torskar i övertid? Är du duktig på att släppa sånt och gå vidare, eller? Ja, jag har nog blivit bättre på sånt där. Alltså när man var yngre så tycker jag att man tog så mycket, man tog saker väldigt mycket mer personligt. Att det kändes som att tänk om jag hade gjort det, eller tänk om bla bla bla, men och så är det ju såklart, att tänk om jag hade gjort det, så kanske det hade blivit ett annat resultat i vissa situationer. Men jag vet inte, jag tror att man bara inser att det finns ingen anledning. Man gjorde det som man gjorde i situationen av en anledning, och så kan man väl liksom bara lära sig av det. Jag tror inte att, man lär sig att det bara slöser i energi att gå och grubbla på saker allt för mycket i efterhand. Men det är klart att det svider när man är så nära, och så går det som ändå inte vägen. Mm. Nu var det ju bortamatch också. Men hur är det att ta sig tillbaka från Lauen i det här fallet? Ja, så vi bussar ju från till och från Boston, vilket jag tycker är ganska skönt. Alltid hemma så där, hemma typ i Luleå, så flög vi alltid. Det var ju som ingen grej, för flygplatsen är ju... Alltså det tar 10 minuter från ishallen till flygplatsen. Men här ska man ju som... Alltså du ska genom hela New York till och ta sig till någon av flygplatserna. Så det tar ju 1,5 timme nästan. Mm. Så bara det är ju som en del av det blir som att resan blir så jäkla lång. Så jag tycker det är ganska lyxigt att få åka buss. Vilket de flesta tycker väl oftast tvärtom. Men, ja, det låter ju lite motsatt, men... Ja, men exakt. Men det är skönt att bara hoppa på en buss, och så har man som alla sina grejer där på plats, och så sitter man där man sitter i några timmar. Mm. Men hur har ni det med resor? Vad är bussarna överallt, eller hur ser det ut? Vi bussar bara till Boston. Jag vet inte om, jag tror att de har någonting reglerat i kollektivavtalet att det, om resan tar över, jag tror att det är 5 timmar. Mm. Om det ska ta över 5 timmar buss, då måste vi flyga. Ah, okay. Det är inte så att vi på något sätt tillsammans bestämmer att nej, men vi vill bussa av någon anledning. Så att en sådana saker är lite annorlunda jämfört med hemma, tänker jag. Att det är inte som att STHL skulle liksom gå in och säga att nej, men ni måste resa på det här sättet eller så. Så, att, så vi flyger överallt förutom Boston. Mm. Mm. Och det är väl... Ja, jag vet inte hur många dagar det hade tagit att bussa till Minnesota härifrån. Så att, ja, det är väl en bra bit alltså. Annars känner ni ju fint ihopklumpade. Ja, det hade nog varit lite orimligt. Förlåt? Annars känner ni ju fint ihopklumpade där på östkusten, att det ändå är hyfsat nära. Men det är ju långa avstånd där borta, det tänker man ju inte på. Nej, men man glömmer ju bort det. Att det är som, även om man kollar på kartan och det ser ut som att... Alltså, vi är ju som ett kluster på östkusten, och det är ju ingen slump heller. De vill ju ha det så. Just också för resornas skull och sådär, men man glömmer att det är ganska mycket längre än vad det ser ut. Mm. Det ryms ju flera Sverige emellan vissa avstånden som vi reser, så mm. Ja, det är stora länder. Mm. Har du kunnat ta del av någonting med SM-slutspelet där hemma, final på fredag? Ja, men jag följer ju givetvis alla mina kära vänner hemma i Luleå Hockey framförallt, såklart. Jag har inte kollat jättemycket, om jag ska vara ärlig. Det har krockat väldigt mycket matchtiderna med våra träningstider när vi tränar på förmiddagen och de spelar på eftermiddagen. Så jag har inte kollat jättemycket, men jag följer ju alla matcher sådär givetvis. Mm. Ja, det ser lovande ut, får man ju säga. Ja, men det gör ju det. De är ju... såklart en powerhouse i svensk damhockey, så vi får se hur det går, men jag tycker Modo ser spännande ut, så det är en bra fight. Vi får se. Men vi vill prata lite PVHL med dig. Det är väl primär anledningen till varför vi har bjudit in dig idag.
Så, ja, exakt. Så vi skulle egentligen bara vilja veta, liksom, det, allting det här kommer ju extremt snabbt. Liksom, från det att man började prata om det till att ligan och de första matcherna spelades. Skulle du bara vilja gå igenom din resa och dina tankar från det att du fick höra att PVH skulle startas upp för första gången? Hur var det? Mm, absolut. Och jag kommer inte riktigt ihåg hur det var, men du har ju väldigt rätt i att det gick ju fort. Jag tror att vi som var lite mer insatta och sådär, alltså vi hade ju som hört att det var ju på gång någonting. Ändå kanske under några år sådär, men att det hände just nu var ändå ganska, det hände rätt fort när det väl hände ändå. Jag hade väl egentligen redan, min tjej spelade i SD och hon hade bott i Sverige 4 år, hon är från Kanada, så hon ville hem och starta någon slags karriär i Nordamerika. Så vi hade liksom redan bestämt att men vi testar det och så ser vi väl hur det går. Så det är en sån där grej som de vet ju inte att jag är inte egentligen här för att spela hockey så. Alltså jag är liksom här för att vara med henne. Och men vad var din ursprungsplan då? Alltså jag vet inte. Det var bara så här, ja men nu är det så och så får vi väl se. Det var som att det beslutet hade redan tagits. Vi hade tagit det beslutet och då var det som att okej, vad ska jag göra då? Jag kan spela i, det fanns ju den här ligan PHF. Mm. Så kikar vi lite på det och så, ja men kan man få spela där? Och vi kontaktade jättemånga sportchefer och det var ju bara så här, nej alltså. Men när var det här då rent tidsmässigt ungefär då? Det här var väl typ, ja men maj, juni. Ja, då var det ändå precis innan det lades ner då. Ja, så att vi hade, vi pratade med dem och fick väl något slags, vi var ändå i, jag säger vi för att hon var lite sådär i om hon skulle spela eller inte, men vi var ju ganska bra kontakt med vissa lag och så var det som att bara från en dag till en annan så bara, nej, den ligan fanns inte. Och då förstod man ju liksom att, ja men det är ju på grund av att det startar någonting mycket större. Men jag förstod ju också att det antalet spelare som skulle in på så många färre lag. Mm. Om man går från 13 tror jag det var totalt till 2 ligor till 6. Så blir det ju en ganska, ganska stor gallring. Mm. Så jag kände väl också att fan. Särskilt eftersom att det var ingen som ville ha mig. Det var verkligen så här, ingen. Och jag fattar väl också att om man går på min elite prospect så är det ju inte skitmäktig om man ska kolla på poäng och sånt där. Mm. Så jag vet inte, jag hade väl inte världens bästa självförtroende över sommaren så jag ratade överallt. Men jag kände också att får jag bara en inbjudan någonstans till någon camp i PVHL så tror jag att det kan bli bra för jag måste bara få visa visa mig själv. Mm. Så till slut så fick jag en inbjudan också. Det var faktiskt den enda inbjudan jag fick, var hit. Mm. Och det är jättemånga av mina lagkompisar var också så här bara, jaha men hur kommer det sig att du valde New York eller bla bla bla, vad hade du för alternativ? Det var skönt, jag behövde inte välja, det var bara fara för att det fanns bara ett alternativ. Hur kom den inbjudan till då? Det var också så här, jag hade min agent försökte prata och de var som så här, nja, jag vet inte. Men det gick fortfarande trögt. Då har jag min målvaktskollega här i laget, Lindsay Post, hon hade spelat också i SD. Hon kände våran huvudtränare för hon hade haft honom på college. Så hon hörde av sig till honom och var så här, hej, det här är en spelare som jag känner från Sverige. Hon är en bra lagkompis och bla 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 och spelar för laget och så vidare. Alltså en sån karaktär. Och han var så här, okej, men skulle hon ha passat in i vårat lag, college-lag, har hon en sån liksom mentalitet? Och Posty var så här, ja. Okej. Okay. Så gick det typ en kvart så fick jag en inbjudan. Ja, vad kul. Ja, så att det var verkligen så här, det var inte, jag har inte berättat det för jättemånga här, men när jag berättade så är folk så här, jaha. För de, eftersom att de liksom var känd, även de som inte har spelat i liksom landslag och sånt där, de har ju som kanske ett annat namn, ett namn på ett annat sätt här. De var ju så här, nej men jag fick inbjudan från alla lag och precis, ja, jag valde här vet, därför ja. Att jag hade bäst chans här, eller ni vet. Jag var så här, ja, inte hade väl så många val. Det blev vad det blev. Precis, det blev vad det blev.
Och det är också så jävla skönt typ att alla de här, när jag pratar med de här sportcheferna i PHF, den ligan som la ner, så var det så tydligt att de har ingen koll på SDHL. Mm. Alltså de hade ingen koll alls. Det var så här, nej men SDHL, alltså vi vet, nej men alltså nivån är ju inte tillräckligt bra. Så kollade jag lite grann på olika, vilka spelare som hade, ja men som låg liksom topp i poängligorna. Och det var ju bara sådana som har varit i SDHL förut. Och sådana som inte gjorde lika många poäng i SDHL som de gjorde i PHF. Så det var ju såhär, ja men om era superstjärnor kommer från att spela i SDHL där de inte gjorde lika bra ifrån sig, vad tror ni då? Precis. Mm. Så att, ja, så var det som så tydligt att de inte riktigt hade någon koll så, vilket man förstår ju. Det är svårt att jämföra. Mm, verkligen. Men avtalet med Luleå hade löpt ut så att du var tillgänglig för draften där i somras, eller? Exakt. Mm. Jag hade det löpte ut, och det var väl egentligen, jag ville ju som egentligen inte, det var inte som att jag egentligen ville åka. Det var inte, det var mer som att, ja men nu handlar det om att kanske välja någon annan för en gångs skull. Mm. Och inte bara mig själv. Sen blev det ju bra i slutet ändå, men jag visste ju inte att jag skulle hamna här. Men där och då var det väldigt tufft att liksom välja bort någonting som jag egentligen inte ville välja bort. Precis. Men hade ni valt vart i USA ni skulle, eller vart i Nordamerika ni skulle vara innan ni flyttade över, eller? Nej. Men nu är ni båda två i New York, eller? Förlåt? Nu är ni båda två i New York. Och ja, hon är på väg hit nu. Hon har varit lite till och från. Mm. För vi var i Calgary först och där hann vi hyra en lägenhet. Så det har som varit lite struligt sådär. Men hon har varit här till och från. Och hon kommer imorgon faktiskt. Ja, kul. Här. Ja. Ja, så det blir bra. Men vi har ju fått vara med varandra ändå mer än vad vi var när hon bodde i Stockholm. Jag bodde i Luleå, så det vet jag. Ja, just det. Mm. Ja, men det är bra. Det är intressant hur det kan bli. Ja, ja. Hur var det att komma in i laget och vara med på trainingcampen och allt det? Ja, det var intressant. Det var väldigt intressant. Jag skrev till, jag tror att det var Sara Gran och de här som jag har känt länge hemma och spelade i landslaget med väldigt länge, att det kändes ungefär, det kändes exakt som när jag var med första gången med landslaget när jag var 18. Mm. Att man kommer, alla är som trevliga och sådär, men man kommer och är en nobody. Ingen vet vem man är. Ingen har någon aning om vad man har gjort. Jämfört med kanske hemma så, ja men de flesta om hockey i Sverige är ju ganska litet. Så de flesta vet ju som en vem jag är för att jag har varit med så jäkla länge. Så kommer man hit och så bara, nej men det är ingen som vet vem jag är eller vad jag har gjort. Eller det är ingen som bryr sig, nummer ett. Ingen bryr sig. Så det var väldigt så där. Ja, det var ganska jobbigt faktiskt. Mm. På det sättet. Vad gjorde du då för att komma in och bli en del av laget till slut? Alltså vi var ju många, vi hade som en tryout eller vad man ska säga. Som var som campen som pågick i 2 veckor, nästan 3. Så det var ju som, vi var ju ganska många som var i samma situation. Och vi bodde på hotell och det var ju som speciellt, alla som redan hade kontrakt, de som hade blivit draftade, de var ju som, de hade skrivit kontrakt på att de skulle få en plats i laget men inte liksom skrivit någon summa på sina kontrakt. Så de var ju som safe. Mm. Och så var vi, de hade ju lägenheter och fixa allting och så kom vi där och bara som, jaha, vi bodde på hotell och allt var som bara så här hux flux allting. Så det var ganska skönt att vi var några stycken som liksom ändå var i samma båt. Så även om vi var konkurrenter så blev vi nog ganska bra vänner så där ändå rätt fort, bara för att man kan så relatera till varandra. Mm. Det var skönt att ha sådana också, men jag vet inte, jag kände mig ändå förberedd så där, så att det kändes, alltså på isen kändes det jättebra. Mm. Mm. Och det var skönt att komma in i en sån situation och vara lite äldre. Alltså de som jag konkurrerade med var väl, ja men många så här 6, 7, 8 år yngre. Och så vet man att, ja men ni har aldrig gjort något sånt här förut. Men alltså jag har varit med och blivit petad och fått vara med på olika saker. Så att,
Det var, jag upplevde att de var väldigt, väldigt stressade. Mm. Extremt stressade. Mm. Och det var ju klart att det var en väldigt annorlunda och jobbig situation. Men de var extremt stressade. Men det måste ju varit skönt att kunna komma över och veta om att du inte åkte över för att spela hockey i första hand. Så att det här är bara lite om en bonus. Så vet att om det inte går så finns det en plan B. Eller kunde det liksom... Ja, men exakt. Det var som att jag hade det i bakhuvudet. Och så var det som också så här, jag bara, men man gör ju sitt bästa. Alltså man kan bara komma och så gör man sitt bästa. Och så ser man väl hur det går liksom. Det är alltså, vad mer kan man göra? Medan de var så stressade. Så, ja, man kan verkligen tänka det var väldigt skönt faktiskt. Precis som du säger också. Att man inte, det är inte som att hela livet står och faller med att man, om man kommer med eller inte. Mm. Ja, men det gick ju vägen, så det var skönt. Det var ganska skönt också att knäppa dem på näsan att men ni vill inte ha mig, liksom, de här PHF-lagen. Och så bara, ja, jag konkurrerade ut väldigt många av era backar som ni hade på kontrakt. Ja, jäklar, det var så svingött. Ja, hur var känslan? Ja, alltså, hur var känslan sen när du signade ditt kontrakt? Vad sa du? Hur var känslan sen när du signade kontraktet? Ja, men det var väl... Först och främst lättnad, tror jag, att det var verkligen så här, det var en jobbig period. Men det var också, det var ganska, alltså jag blev ju jätteglad och jättestolt. Men jag blev också ganska som, lite så där ledsen också, att det var så här, men nu kommer jag ju inte att spela i Luleå Hockey det här året. Mm. Nu är det ju som så. Så att det var väldigt blandade känslor. Jag tror min tjej blev ganska sur på mig där ett tag. Alltså, hur kan du inte bli gladare liksom? Men för mig var det också att det var så jobbigt att åka hem, alltså från Luleå Hockey. Så att, det liksom var inte bara glädje, utan det var som även lite en heartbreak. Nej, jag fattar det ändå. Ja, jag kom ju in rätt sent i lagbygget och nummer 5 var taget. Fick du välja det själv? Eller var du tilldelad? Här? Ja, 59. Ja, men herregud. Alltså det var också en sån där grej som folk frågar. Det var när vi skrev upp oss för draften, så var det också en sån här grej som är så sjukt annorlunda här jämfört med hemma. Det är inte som att ligan skulle ju aldrig ha någonting att säga till om vad man har för nummer. Det sköter man ju liksom med sin materialare. Alltså det är ju skitkonstigt. Så jag var så här. Då fick vi ett jättelångt formulär med så här, men vad har du för storlek på det och det? Vad vill du ha för modell på skridskor? Det var så här, men jaha. Alltså det var så konstigt. Varför frågar de det nu? Och då var det ju några rutor där. Så här, vad önskar du för nummer? Och då skrev jag ju såklart 5 först. Och jag fattade ju inte att det var så viktigt. Så jag hade ingen aning om att det var... Jag menar att det här... Att de kollade på det här sen. Jag fattade som inte alls. Jag bara var så stressad i vanlig ordning och höll på med något annat. Så jag bara som skrev något. Så skrev jag 5 och så skrev jag 55. För min kompis hade det hemma. Da, Peixe, va? Mm. Och tänkte att, ja men det var väl kul. Det är lite så här brunkigt nu. Och så satt jag där och bara, frågade jag Kelly, men tror du att jag måste skriva 3 nummer? Hon bara, ja men gör det ändå. Och jag bara, ja men vad ska jag skriva då? Så hade jag lite tankar, så bara, nej men jag skriver 59 för min kompis Johanna Olofsson hade det i Luleå Hockey. Vi var som ändå så här, det retade mig ändå så här, men helvete vilket brunket nummer. Så skrev jag det också, tänkte bara, men det kommer ju aldrig hända. Det kommer ju aldrig hända. Och så kommer jag på campen och så tittar jag på mitt tvättband. Då står det ju 59 på det. Jag tänker bara, nej men det kan inte vara sant. Kollar jag runt i rummet. Då var det en tjej hade fått nummer 5 som också var på tryout. Mm. Och en annan tjej hade 55. Jag tänkte bara, men vad är oddsen? Mm. Och så slutar det med att hon som hade 5 blev... kattad, så hon är inte här. Och hon som hade 55 ville inte ha 55, för hon ville ha 9. Ja, det är klart. Men någon annan hade 9 som egentligen ville ha något helt annat. Så det var som, det blev som en rokad. Och då var ju alla andra nummer jag hade skrivit ner var ju som ledare, men då kändes det som att ja, men nu är det så här. Men du hade kunnat byta till typ 5 då? Jag hade kunnat byta till 5, men det kändes så konstigt, för det var som att jag var inte 5 där. Okej, jag fattar. För jag hade...
Vi hade som redan spelat träningsmatcher och sånt där. Och den här andra tjejen var som fem. Så det kändes skitmärkligt. Mm. Jag kunde som, nej. Och du kände att nu är jag ju en riktig brunka där. Så att det är 59 är liksom spot on, eller? Ja, men exakt. Ja. Exakt så kändes det. Och då kände jag väl att, ja, men då får väl femman vara för Sverige då. Ja, men jag tycker ändå, det är inte så många som har 59 så här. Det är inte så många namn som kommer till den. Så att det kanske är Fällman som är förknippat med 59 för alla. Jag vet, hur känns det om det skulle vara så? Jag har chansen att äga det numret nu. Men... alltså, det är så lustigt. Min mamma då också var född 59, så hon var ju så här, ja, okay, ja. Men gud, har du valt det för mig? Och jag bara, nope. Japp. Ja. Mm. Oh, jo, det var bara, det var därför. Ja, men bra historia ändå. Det är, alla nummer kommer ju med någonting, så att det var tredje gången. Ja, men det är ju så. Och jag ser ibland på sociala medier att de kör såna här bla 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 nummer. Ja, just det. Liksom så här, poster varför de, och så har de en lång fin historia om att någon morfar var född och det datumet, och jag var så här, ja, det bara blev. Ja, precis. Ja, du kan inte dra hela den historien, du får hitta någon mer kompakt version av det du tror precis nu. Exakt, och hitta någon mäktigare också. Vad tycker du om tröjorna annars då? Jag tycker väl att de är ju väldigt plain. Mm. Vilket jag i och för sig tycker att ska, alltså det är som snyggt. Mm. Det är väldigt clean. Mm. Framförallt så tycker jag väl bra att de slopar de här namnförslagen. Har ni koll på dem? Ja, vi har sett den här listan som har kommit ut lite grann. De är redan. Ja, men hjälp. Alltså, gillar du inte Sounders? Ja. Alltså New York Sound. Jag vet inte. Mm. Vad skulle du vilja alltså, ha? Alltså, de fick ju en... Jag vet inte, men jag tror att de redan hade bestämt att det skulle bli de namnen. Och när de sen skickade in dem till någon sån här registrerings... vad det nu är, som jag har förstått det, så insåg ju inte då de att det, då blir det allmän information, alltså det blir public information. Nej, så då läckte ju de här namnen. Och då var de ju tvungna att komma med någon slags efterhandskonstruktion, att nej, men det här är de namnen som vi har tänkt kanske ha, men det finns fler namn. Men jag tror att det 100% var tänkt att det skulle vara de namnen. Men tror du att det är de det kommer bli och det då? Blir ju... Nej, det tror jag inte. Alltså inte med tanke på hur det blev på sociala medier, alltså de blir ju hånade. Sågade vi fotknölarna. Jag vet inte, alltså det var väl inte jättebra, va? Nej, det var ganska... Det var ju bara liksom enstaviga, i många fall liksom tråkigt. Nej, jag håller med, det var ingen... Man fick ju ingen kontext heller, så att man vet ju inte riktigt vad det innebär. Att man fått lite mer kontext kanske hade varit annorlunda, men när man bara såg namnet var det så här, nej, det där gillar jag inte, alltså. Kände jag i alla fall. Ja, men exakt. Och mycket så här, men hur skapar man en logga? Hur skapar man merch för någonting som heter New York Sound? Alltså, har man en högtalare? Eller liksom, har man någon slags ljudvåg? Alltså, ja, det är ljudvåg. Ja. Jag sitter spänt här nu. Ja. Vi hade faktiskt två avsnitt här nu, så gick vi igenom vad vi tyckte alla lagen skulle katta. Och ska du visa upp? Ja, jag fick ju New York då, så jag kan väl dra hela harangen först. Att första frågan om vad förknippar du med New York? Liksom, vad är det första som kommer till dig? Du frågar mig nu? Ja, nu frågar jag dig. Vad är det första du tänker på när du tänker på New York? Alltså, jag tänker ju på mäktiga byggnader. Ja, och så saker som klättrar i mäktiga byggnader. Vad tänker du på då? Ja, det här är lustigt, vi pratade om det här för några dagar sedan. Alltså, ja, men då har vi ju King Kong. Men jag är inte klar där än, för King Kong, när han kom till New York, så vart han presenterad som det åttonde underverket. Så jag döpte till New York Wonders. Ja. Och sen har jag gjort en liten design också. Jag tänkte att du kan få kolla på den lite snabbt och se om du kan presentera för lagledningen. Mäktigt. Ja. Ja, men grymt. Men ärligt, tror du att den skulle funka eller vad? Om man jämför med liksom. Alltså, jämfört med de namnen som de hade, så känns det som att du har ju en, det finns ju någon slags det finns ju någon logik, det finns ju en bakgrund. Mm. Jag tyckte ändå, och så, nej, men jag tyckte det var ganska mäktigt. Ja, tack.
Ja, jag ska inte hylla mig själv för mycket, men jag är nöjd i alla fall. Men jag är glad att du ändå inte är tokrataren, så det tar jag med. Ja. Nej, vi får se. Det är, alla har ju där de är mest passionerade för när de kommer till hockey. Och jag tror alla vi ändå gillar tröjor och namn sådär. Så det är jäkligt spännande att bara se vad det landar i till slut. Och om det liksom, man fortsätter med samma färgscheman och allt sånt där liksom. Men skulle du vilja att ni såg ut som ni gör nu? Med färgerna och det? Ja, men jag tycker, jag gillar våra bortatröjor. Jag tycker våra hemmatröjor är lite för mörka. Alltså, för mörka? Alltså det, vad sa du? För mörka, de sticker ändå ut ganska mycket med färgen, så att säga. Men det är någonting med nyansen som gör att i kombination med att det är som marinblått. Jag vet inte. Jag tänkte säga, jag har aldrig spelat ett blått lag förut, men det har jag ju visst. Sverige är ju ja, exakt. Tänk om det var för nära. Ja, men det är väldigt nordamerikanska färgscheman, får man väl ändå säga, om man kollar på liksom tröjorna generellt. Det är ju som, det är inte så klassiskt kanske att välja de färgerna i Sverige liksom. Nej. Ja, det framstår som trivialt nästan, men det är så här, man går igång på det när man sitter och pratar om det. Ja, men exakt. Det är ändå en detalj som liksom, alltså det är viktigt. Ja. Superviktigt. Så är det ju. Och särskilt när man börjar prata om att man ska branda och bla bla bla. Då kan man som inte välja någon grådassigt. Det måste ju som poppa lite. Nej, men det har ju varit en färgsprakande start för ligan hittills. Så jag hoppas att namnen också blir färgsprakande med liksom nya regler och draftordningar som ska väljas och allting. Så att, jag vill ha liksom fyrverkeri när det kommer till färg och allting. Men det är bara min personliga åsikt. Får vi se lite. Ja, men vi får hoppas. Ja. Men, ja, kör. Ja, men hur tycker du, på tal om så här, hur ligan har varit, men hur tycker du att inledningen har varit än så länge på säsongen? Jag tycker att generellt har det varit, overall har det varit jättebra. Alltså det har varit bra, det har varit skitbra. Det har varit jättebra med publik. Och det har ju mottagits väldigt bra i media och sådär. Ja, men väldigt fint mottaget på något vis. Det känns som att det är många som har väntat på att på produkten, eller vad man ska säga. Hat att kalla produkt, men det är ju så. Så det känns som att det inte bara spelarna som har väntat, utan det är ganska många fans också som har väntat. Det är uppenbart. Med tanke på att man kan fylla arenor liksom. Och det är ju så mycket roligare att sporta framför någon som bryr sig jämfört med tomma läktare. Men hur har det varit för er? För ni har ju spelat både i Bridgeport och i UBS Arena. Hur har liksom stödet varit på plats för er? Ja, men vi har ju haft sämst. Ja, vad jag tänkte att man har kollat i publiken. Det har varit lite sämre jämfört med de andra i alla fall. Ja, exakt. I Bridgeport vet jag inte riktigt varför. Jag ska vara ärlig och säga att jag vet inte riktigt varför de har satt oss där. För att de har ett AHL-lag också. Knappt de får ju några folk. Så det är som så här, undra varför vi är där. Jag vet inte riktigt. Vart bor ni någonstans då? Bor ni i Connecticut eller bor ni ute på Long Island? Vi bor i Stamford, Connecticut. Ah, okej. Okay. Alltså, mitt emellan egentligen UBS och Bridgeport. Det är lite närmare till Bridgeport. Men jag vet inte, det verkar också vara känt för att vara ett sånt här, alltså stan Bridgeport verkar också vara känt för att det är ganska ruffigt. Alltså så att det känns inte som att det är ett ställe dit man typ tar med sin familj och så här, vi gör en dagstur. Så att jag vet inte riktigt hur de har tänkt, men det har ju varit bättre på UBS, men å andra sidan är ju den arenan så sjukt stor. Jag menar, alltså inte ens Islanders fyller ju den arenan dagligen, så att jag vet inte, jag hade inte blivit förvånad om de får tänka om till nästa år. Om du fick välja, vad skulle ni spela då?
Oj. Jag vet inte. Alltså det hade ju, såklart hade det varit mäktigt att få spela i Madison Square Garden, men jag hörde att den kostar 600 000 dollar att hyra för ett evenemang, och då är det liksom inte inkluderat någon personal, ingenting. Ja, då... Så 6 miljoner för en match är ju kanske lite väl. Än så länge över budget. Än så länge lite över budget. Ja. Jag vet inte, jag tror att jag hade hellre spelat i en mindre arena som är full varje match. Mm. Men vad tror du det skulle vara för storlek på en sån arena då? För det var också att prata lite om hur... Ja, men exakt. Jag tror ändå, det är ju det som är det svåra. Att har man en mindre arena och får lite färre, alltså lite mindre publik, då upplevs det ju ändå mer fullt liksom. Även om det är kanske till antalet inte så många. Och jag tänker att det drar ju mer folk, bara det i sig, att det blir en bra stämning. Mm. Så jag tror att paradoxalt nog så tror jag att hade vi haft en mindre arena som var mer full, så hade intresset blivit större. Tror jag. Men jag skulle säga att kanske en arena som är någonstans 3-4 tusen, mm, hade nog varit bra. Typ Oskarshamn, om ni har varit där någon gång. Ja, vi sitter i Kalmar så att vi är nära. Ja, okej. Okay. Ja, men exakt. Oskarshamn, en sån storlek hade nog varit perfekt. Mm. Och du pratade om liksom värdet i att ha den rutinen här på tryouten och så. Men liksom du fyller 34 i år och får liksom bli proffs för första gången. Kan du liksom berätta om, det är ändå väldigt annorlunda förutsättningar nu mot när du började lira hockey eller började din satsning, om man får säga så. Om du vill berätta lite grann om vad som har lett fram till det här. Ja, oh gud, det om jag ska alltså jag skulle väl säga att när jag som började min satsning, eller när det blev mer på riktigt, var ju när jag var 16, när jag började spela i Skellefteå AIK. Då var det som första gången som jag var i högsta serien nationellt i Sverige. Och då var det ju... Alltså det är ju nästan 20 år sedan. Det är ju helt galet. Bara det är ju helt galet. Så det är klart att på 20 år har det ju hänt mycket. Men det var ju som... Alltså, jag tror inte att vi fick liksom... Jag tror inte vi fick utrustning. Vi fick ju, ja, men det här typiska... Allt som är i lagfärgerna. Hjälm och sådär. Jag minns inte om vi fick handskar eller om det var att man fick köpa det själv. Men vi fick ju inga klubbor. Mm. Det var ju inte som att det fanns här, ja men, tape som var hockeytape. Utan det var mer som vi hade sån här sponsortape. Det var sån här bred packtape. Mm. Mm. Och det var ju inte som att det fanns någon... Jag undrar om våra tränare hade någon ersättning. Det var väl minimalt. Och resor, allt var verkligen så här. Men det fanns inga pengar. Det fanns verkligen inga pengar. Och det fanns liksom inga fystränare på samma sätt som man hade hjälp av. Man hade inte tillgång till någon fysio. På det sättet. Utan det var ju som... Men jag minns att jag hade problem med någon fot någon gång. Men då var det ju bara att gå till läkaren som vem som helst. Mm. Så det är klart att det har hänt ganska mycket. Vad var det som ändå fick dig att vilja, trots att det var så begränsat med resurser, att ändå satsa så hårt och vilja göra det liksom på riktigt så att säga, och försöka bli bland de bästa i Sverige? Vad var det som ändå gjorde att du hade det där drivet? Gud, jag vet inte. Jag har tänkt på det där många gånger. Det måste ju vara någon slags idioti nästan. Ja. Just med tanke på så extremt dåliga förutsättningar som det ändå var liksom. Att man ändå håller på att stånga sig blodig är just speciellt. Och jag tror att det är ganska få som egentligen kan relatera till det. Särskilt när det kommer till att man ger så mycket av sig själv rent fysiskt. Mm. Just det här att man verkligen offrar sig fysiskt liksom, är ju väldigt speciellt. Men jag tror att många skulle hålla med om att när man tänker tillbaka så handlar det mycket om
gemenskapen. Alltså det är att man har så fruktansvärt kul tillsammans. Och just det här att man är i en, att vara i en omgivning där man kan relatera så mycket till varandra, där man jobbar för någonting tillsammans, ett gemensamt mål tillsammans. Mm. Det blir någon slags dynamik där 1 + 1 blir inte 2 utan det blir 3. Det blir som att få vara med av någon, få vara del av någonting större nästan. Mm. Men jag har också fått höra att du älskar att träna stenhårt. Det måste väl också ha en del med det hela att göra, att det liksom går till jobbet och tycker att det är gött att bara ta ut sig, eller? Ja. Jag minns, alltså, ibland så där kan jag längta till, alltså en vanlig SDHL-säsong. Vår säsong här börjar ju så mycket senare, så det är som helt, allting är ju som helt upp och ner, men i vanliga fall så brukar jag kunna längta till barmarksträning så där någonstans i november. Då blir jag så här, tänk om man skulle kunna få bara springa intervaller eller göra någon riktigt mörsigt i gymmet. Mm. Att det är klart att det har ju varit bidragande, och jag tror att just den egenskapen är väl, skulle jag säga, varför jag har tagit mig dit jag har tagit mig. För jag har väl aldrig någon talang liksom. Träningstalang absolut, men ingen så traditionell talang som man pratar om talang. Så. Nej, jag pratade lite med Oskar Häggström, din gamla tränare i Luleå. Och han nämnde just det, att ja, men hon har tränat stenhårt. Men han berättade en rolig grej. Det var, jag vet inte om det var efter en isträning eller en barmarksträning. Men att du hade stormat till tränarrummet och bett om ett möte. Och sen hade du gått in där och skällt ut dem för att det var för lätt träning. Stämmer det? Hjälp. Det kommer jag inte ihåg, men det är säkert sant. Han sa det i alla fall. Ja, herregud. Nej, det kommer jag inte ihåg, men det är garanterat sant. Ja, men det måste väl ändå förklara lite att du kanske tycker om att ta ut det rätt så rejält. Så. Ja, jo, absolut. Och det är väl också, skulle jag säga, en del av att Luleå Hockey är så framgångsrika, att vi byggde en sån miljö tillsammans, så att de ledande spelarna och personerna var sådana som gillade att träna mycket. Mm. Jag tror att det gör mycket för ett lag. Mm. Generellt. Mm. Ja, här kollar de på mig ibland och bara, men vad håller du på med? Alltså, är det lite jägerfasoner du håller på med, eller? Nej, inte så extremt. Men det är som verkligen, de är lite mer så fancy. Mm. Det är som att allt, det finns som en som en egen maskin för allt, och det är som att all träning är så himla fancy, och det är ju jättebra att det ska vara liksom hockeyspecifikt, men ibland kan jag känna att, ja men det är väl bra nog om man bara tränar hårt, alltså någon gång, det är klart, man kan ju inte göra vad som helst, det är så lämplig träning liksom, men ja, det är väldigt så här, det ska vara så jävla specifikt. Vi har ju inte rört en stång sedan jag kom hit. Mm. Med laget. Mm. Så när jag ska göra lite frivändning och sånt där, måste jag gå och göra det på egen hand. Ja. Hur skiljer sig, alltså just faciliteter och övligt, men också kanske att det är lite annan mentalitet då, i där du är nu och jämfört med SDHL? Mm. Jo, men det gör det. Vi, vårt gym till exempel som vi är i, är ett gym. Han som äger det har haft det i 25 år, och han tränar väldigt mycket NHL-spelare på somrarna. Och han har varit en del av Rangers organisation, tror jag, under 15 år. Jag vet inte om han är det fortfarande. Men han har varit involverad i deras träning och fystester och allt sånt där. Så att han har ju en väldigt stor erfarenhet. Men det är väldigt hockeyspecifikt. Så jag tror att hade man fått träna så sedan man var 16, då hade det nog kunnat vara väldigt bra. Men att som 33-åring liksom ställa om allt, det är svårt. Mm. Mm. Så att för att få den träning du vill ha, så måste du köra en hel del på egen hand, helt enkelt.
Jag försöker, alltså mycket handlar om att jag gör saker som jag tycker att, som jag tycker är kul och bra. Men det får ju som inte bli för mycket, så jag gör inte så mycket. Nu när vi ändå spelar ganska tight så går det som inte att göra hur mycket som helst. Men jag klämmer in lite saker lite nu och då bara för att det är kul. Mm. För att det är kul, ja. Exakt, för att det är kul. Där har ni svaret. Exakt. Men hur känner du att din roll i New York har varit nu då? När du hade väl en större roll i Luleå, om jag förstår det rätt, och blivit lite mer av en, vad heter det? Rollspelare i New York. Hur ser du själv på din roll i New York? Mm. Alltså, både ja och nej skulle jag säga. I Luleå Hockey hade jag ju kanske en mindre roll egentligen än vad jag hade från början, vilket ju inte var något konstigt. Vi har ju haft så mycket bra spelare här på slutet, men rollen i sig är väl inte så annorlunda egentligen från vad jag hade hemma. Dock tycker jag att den blir spetsigare här på något sätt. För att rollspelarna behövs på ett helt annat sätt här, eftersom att nivån är så hög. Så att jag upplever väl att min roll är ganska samma egentligen. Men jag känner att jag gör mer nytta. När jag gör liksom det jag ska göra bra, när jag presterar, så tycker jag att det gör att det passar in bättre här. Eftersom att det går så mycket fortare och det är liten is och det blir väldigt fysiskt liksom, så tycker jag att jag får ut mer av min spelstil än vad jag har fått ut hemma. Mm. Egentligen. Just det. Så. Oh. Ja, egentligen inte så annorlunda, men jag tycker att jag får ut mer av mig själv här. Mm. Jag antar att du känner igen många motståndare från landskamper och dylikt. Är det någon spelare som har varit särskilt svår att ha att göra med eller tuff att bevaka? Mm, men givetvis är det så. Alltså, jag ska tänka om det är någon. Alltså Susanna Tappani. Mm. Inskan. Jag bodde med henne också på college. Hennes skridskoåkning är liksom så. Alltså den är verkligen världsklass. Mm. Och just därför är det också kul att se att många europeer som kommer in, de gör skillnad. Så jag skulle säga hon sticker ut på det sättet. Men det är klart att det finns, alltså det finns många som är... Jag skulle egentligen inte säga att det är någon speciell så som jag tänker på extra mycket. Men mer att det är som att alla är på toppnivå. Alltså självklart, Marie-Philippe Poulin, hon är bra. Mm. När hon liksom tar i, alltså då är det som att hon är som ett tåg. Alltså som ett lok. Så det är klart att hon sticker ut på det sättet, absolut. Har du något medel mot henne då? Nej, jag vet inte. Man får väl vara lite sådär, inte ful, men lite jobbig. Alltså varje gång hon är i närheten så får man väl se till att liksom knuffas lite, eller vara i vägen, eller vara så här lite dryg. Och det är väl typiskt som man hanterar. Nej, jag fattar. Stora stjärnor liksom. Ja. Om man inte är lika bra själv, då får man gå på andra, använda andra medel liksom. Är det bara med kroppen, eller kan du försöka sätta dit dem, eller sätta dem ur spel med att käfta lite också, eller? Alltså jag kan inte käfta här. Det blir inte bra. Inte alls. Här är jag väldigt tyst. Hemma har jag väl inte surrat så mycket egentligen heller, men nej, det har aldrig varit någon av mina styrkor liksom. Jag önskar ibland att jag kunde vara bättre. Särskilt när man får någon kommentar själv sådär, så är det som att jag blir så himla paff. Alltså. Så att jag har ingen comeback överhuvudtaget, så jag bara som står som en fågelholk. Mm. Men jag såg intervjun med Sarah Nurse i Spinning Chicklet, så då pratade hon om att när tjejerna börjar prata trash talk, det är liksom ingenting mot vad, när de snackar trash talk i NHL. Vad är det som sägs där ute då, om det när du får sådana liksom kommentarer? Alltså här har jag nog inte fått någonting nästan alls. Så jag tror att det är mycket för att jag är verkligen inte någon. Mm. Alltså jag är fortfarande liksom en nobody här. Mm. Och då får man inte så mycket kommentarer. Men det är mer att
jag kan märka ibland att folk tycker att jag är som jobbig. Alltså som i vägen och så här. Men det är ingen som har sagt någonting. Nej, jag fattar. Men jag kan tänka mig att det kan vara, eftersom att folk känner varandra ganska väl, så kan jag tänka mig att det kan komma ganska mycket personliga grejer. Ja. Jag får väl ta lite från Abby Rock annars. Vi har hört att hon varit utsedd till en större spelare i hela ligan. Om hon har några bra one-liners. Jag ska göra det. Jag ska se om vi kan ha någon liten kurs. Vi nämnde Brook nu. Är det några lagkamrater som man borde hålla utkik efter lite extra, skulle jag säga, i New York? Jag menar så, Alex Carpenter är ju, alltså hon är ju fenomenal. Fenomenalt spetsig forward. Alltså jag ska erkänna att jag förstod inte att hon var så här bra förrän nu när jag har sett henne liksom. Hon gör så mycket grejer. Det här små saker, i små situationer när hon är trängd, så kan jag liksom så här bara, men hur tänkte du? Alltså hur kommer man ens på tanken att lösa det på det sättet? Men hon har en väldigt liksom funktionell teknik. Alltså hon använder sin spelförståelse och sin teknik för att ta sig ur situationen. Det ser inte jätteflashigt ut, men det är väldigt imponerande. Och sen en annan är väl, tycker jag, Ella Shelton är ju helt alltså hon påminner på något sätt om Jenny Hirikoski, att hon är så majestätisk. Allt hon gör är så självklart. Så hon är också en sån som jag förstod kanske inte hur bra hon var. Så det är väldigt kul att se dem på nära håll och få träna med dem varje dag är väldigt, väldigt speciellt. Jag är väldigt tacksam att jag har fått den här möjligheten att göra det, även om det är väldigt sent i min karriär liksom, så jag är sjukt, sjukt glad att jag hann med det. Ja. Finns det någon bitterhet över att den chansen kom först nu, eller att när man hade velat testat när man var 22 istället, eller? Givetvis så hade det ju varit väldigt kul om det hade hänt för 10 år sedan, eller om jag hade varit 10 år yngre. Men jag tror inte att det är ingen bitterhet så, det är mer att jag kan känna avundsjuka mot de som är yngre, att de verkligen har alla möjligheter att få göra så sjukt roliga saker, och liksom det finns resurser på ett annat sätt, och det finns saker att liksom sträva efter på ett annat sätt. Så jag tror att det är mer avundsjuka än bitterhet. Men jag kan tänka mig att om jag inte hade gjort det här, om jag inte hade liksom vågat eller inte hunnit, då tror jag att jag hade garanterat känt en viss bitterhet. Att fan. Det tror jag. Det är en bra fråga faktiskt. Mm. Du sitter ju på ett ettårskontrakt just nu. Hur ser planerna för framtiden ut? Jag vet faktiskt inte. Vi har inte hunnit alls. Jag har inte pratat med min agent. Jag har aldrig haft en agent förut. Så det är som också speciellt att signa med sin första agent när man är 30 plus. Liksom. Men jag har inte surrat med honom någonting, så jag vet inte än. Och det är klart att det är speciellt. Det är en draft. Jag vet att det är många, väldigt mycket talang som både tar examen från college men även kommer från Europa. Så att jag förstår ju liksom att den timingen för mig också var att skulle jag få in en fot här, så var det i år. För jag vet att nästa år så kommer det in väldigt mycket fler spelare. Så hade jag försökt nästa år, så hade jag aldrig suttit här. Det kan jag säga. Ja. Det låter ju som att du trivs ändå, men målsättningen är att få ett nytt erbjudande i sommar, eller? Ja, men förhoppningsvis. Men sen, alltså det är så mycket som liksom ska klaffa, och det är klart att jag hade tyckt att det var väldigt kul att bli erbjuden ett nytt kontrakt. Liksom. Det hade varit nog varit svårt att tacka nej till. Men vi får se vad de säger lite grann. Jag trivs väldigt bra och sådär. Men ibland kan jag känna att det känns långt hem. Förstår. I Sverige så kombinerar du ju alltså hockey på elitnivå. Du jobbade extra, pluggade samtidigt. Men du är inte riktigt färdig med studierna. Riktigt, eller kan du berätta lite grann om vad du håller på med?
Ja, men jag går en utbildning. Jag jobbade massa jobb som jag egentligen kände att det var bara för att få det att gå ihop liksom. Så jag kände väl till slut att, men vad fan, då kan jag lika gärna plugga någonting då. Om jag, alltså, jag orkar inte hålla på och jobba massa jobb som jag egentligen inte är intresserad av. Så som karriär. Så då hittade det. Det var också egentligen så här som det bara råkar bli för mig alltid. Att jag sökte var det fanns för utbildningar som fanns helt online. Och då hittade jag en idrottsvetenskap. Och det har väl funkat ganska bra att kombinera egentligen. Och jag borde bli klar nu i juni, men jag kommer nog inte bli det, för jag har ganska mycket saker som ligger efter lite grann. Så där. Men till exempel så gjorde jag klart nu ett seminarium som jag skulle ha gjort 2022. Ja, men jag missade det för vi var på OS. Så att, giltig ursäkt kan jag tycka. Ja, men exakt. Och de har varit väldigt bra med så där, men elitidrottsavtal och liksom så här. Det är ändå en ganska giltig frånvaro liksom, som du säger. Så, jag får beta av här under våren där jag har rester. Det finns en liten hög. Jag fattar. Vad heter det? Ja, men det har funkat. Ja. I förra draften så var ju Emma Söderberg den som blev första svensk att bli draftad. Vem tror du kommer bli nästa svensk att joina er borta i PWHL? Oj, spännande. Alltså jag skulle ju gissa. Nu är det en liten tråkigt svar kanske eftersom att hon blev draftad. Men jag skulle bli förvånad om inte Lina Ljungblom åkte över. Jag tror hon skulle gilla att spela här. Hon är en ganska kraftfull spelare, gillar att spela fysiskt. Hon skulle gilla att vara här. Så jag skulle säga Lina. Sen vet inte jag liksom vilka. Jag har sett någon sån här mock draft. Och då såg jag att Maja Nylén Persson gick högt i en sån låtsas draft. Men hon ska ju vilja åka också. Det är ju det. Så att jag vet inte riktigt. Jag vet inte vilka som sitter på kontrakt hemma och vilka som vill och sådär. Men jag säger Lina. Jag tror hon skulle gilla det. Men hur, för jag har också försökt höra runt och kolla med lite klubbar hur många det är som faktiskt skulle kunna spela där borta. Hur många svenskar är stora tror du skulle kunna ta en plats? Ja, men som det ser ut just nu. Oj, jag har så dålig koll nu för tiden. Alltså jag har haft egentligen ganska dålig koll under flera år, vilket ju är hemskt. Men som skulle kunna platsa så tror jag ändå att det är väl ett, ja men ganska många ändå så. Men sen ska man ju ha rätt timing och man ska våga åka, man ska vilja åka. Så jag tror att, alltså oj, jag har ingen aning. Vad svår fråga. Nu är det i alla fall 10 svenska. Och sen har vi ju alla utländska förmågor. Ja. Hur går snacket där då? För du tog ju ändå ett ganska stort kliv att våga åka över. Hur snackas det där då om att våga chansa så att säga? Jag tror... jag vet inte riktigt. Jag tror inte att det är klart att det är många som har chansat liksom, men de flesta var ju ändå draftade. Så för dem har det ju kanske inte varit på samma sätt, men jag vill minnas att jag var den enda europeen som åkte på tryout. Och det säger ju ganska mycket egentligen. Så jag tror att det är en ganska speciell situation, att det är väldigt, man åker inte bara på en tryout på andra sidan Atlanten utan att liksom veta vad som ska hända. Så ja, jag hade nog inte gjort det själv om det inte hade varit för att jag redan var här. Nej, jag ska vara ärlig. Vad skulle du säga till om en STH-spelare som kanske är lite nyfikna på att våga testa? Oj, alltså de som jag har pratat med, inga namn för jag vill inte läcka någonting. Nej. Men de som jag redan har pratat med är ganska många. Och då säger jag bara, men våga testa. Alltså man kan alltid komma hem och det är liksom, det är kul. Och jag brukar säga också att jag kan lova att ni liksom ska utvecklas väldigt mycket och liksom få känna att man utmanar sig själv. Så att jag brukar bara säga, våga köra. Och jag har också hört att det är många som
det ändå varit några stycken som har sagt till mig också att ja, men jag blev inspirerad av att du åkte. Att jag kände att ja, men om du kan göra det så kan jag också göra det. Och det betyder ganska mycket ändå för mig personligen så att, att få ha, liksom, visa vägen på det sättet. Mm. Det är, så vi får se vad som händer. Ja. Det kan hända mycket hemma i sommar. Mm. Du är som van och ja, det är inget som man tar för givet, men jag har ju prenumererat på SM-gulden här på slutet med Luleå. Hur tänker lite då, svag trend nu för New York och liksom topp 4 gått i slutspel. Vad tror du om återstoden av säsongen? Mm. Ja, det är en väldigt annorlunda situation. Alltså, jag skulle säga att jag egentligen är en underdog, men så har jag ju som blivit bortskämd med att vinna jättemycket de senaste åren, så att det är som konstigt. Det känns väldigt annorlunda, men jag tycker väl egentligen vi har haft en dålig trend liksom resultatmässigt, men vi är ju som ändå där, och det är väl, tror jag, det som är frustrerande, att vi känner ju att vi är där, men vi lyckas inte vinna. Men vi som ändå, vi är aldrig upp liksom på något sätt ändå, så att det finns en väldigt stark moral i laget. Jag tror det är absolut inte för sent, men det är klart att det är en tuff situation liksom, och jag tror att det är nog inte bara jag som inte är van vid att vara ett bottenlag, så att ja, jag vet inte, jag tror att får vi bara några studsar, det handlar om att få några studsar med sig, så här, som man brukar säga, så tror jag att det kan vända på momentumet. Mm. Men givetvis så är det en ganska prekär situation. Mm. Ja, det är många uddamålsförluster och förlängningar och så som har gått åt fel håll. Ja, men det är ju det ändå till slut. Och när man summerar så, och det är intressant tycker jag, att man ser skillnad på två och tre poängsystemet, att man blir straffad otroligt mycket mer i slutändan av att gå till massa förlängningar i ett trepoängssystem jämfört med ett tvåpoängssystem. Mm. Det blir att man hamnar efter ganska fort. Mm. Och jag gillar det. Alltså vi är ju van vid det, ja, såklart, det i Sverige. Men, ja. Jag vet inte. Vi har haft, jag vill inte säga oflyt egentligen, för jag tycker ändå att man förtjänar liksom till slut med studsa, men ja, jag vet inte. Har ni några bra förslag så kan ni höra om vad vi ska göra. Ja, nej, men så, där borta så har väl coachandet varit annorlunda just med tanke på den här loser-poängen som har varit. Men att liksom, de här trepoängsegrarna är ju något helt annat. Det måste ju påverka taktiken på något vis. Ja, jag vet inte om det har gjort det, men det borde ju göra det som du säger. Men jag tror inte att det kanske... Jag tror inte att de riktigt har förstått skillnaden förrän nu när vi har börjat spela, eller när de har haft trepoängssystemet, så tror jag att det blir som en käftsmäll, att oj, man tappar mycket på det. Så jag tror inte att, jag har inte upplevt att det har varit någon skillnad så, men kanske i efterhand så borde man kanske ha tänkt på det mer. Mm. Man får börja importera liksom tränare och folk i den sportsliga ledningen från Europa också, inte bara spelare som är... Exakt, det kommer nog också. Det är ju inte en sekund på att det kommer. Nej, jag tänker bara, jag ser på Toronto, de kunde ju vända på det. Så att, som du säger, lite studsar rätt väg och så kanske man hittar lite mojo. Och sen rätt vad det så har man 4-5 vinster. Och så ja, har man plockat igen ganska mycket. Ja, men exakt. Och jag tycker att om man tittar på våra prestationer också. Och inte bara resultaten, så är våra prestationer är mycket, mycket bättre. Mm. Även om vi inte får resultat med oss. Så det är ju klart att det talar ju för oss givetvis. Att det ser bättre ut. Men att vi måste ju vinna också. Ja, exakt. Ja, men lite mer tur och lite mer. Ja, kommer det. Ja, nej. Yes. Har vi något mer? Nej, jag tror att vi är ganska nöjda. Jag tycker bara att det är... Bara en sista sådär. Men det är ändå lite pionjärstämpel på det. Du har gått in lite på att... Ja, men du känner en jäkla stolthet i att folk ändå ser på dig och ja, men du vågar det, nu kanske jag också kommer våga. Hur, bara allmänt, liksom, hur har det varit att få vara en av de första svenskarna som spelade där borta? Och allt vad det innebär. Oj, hur har det varit?
Just det, jag tror inte det har, jag har inte tänkt på det så mycket så egentligen. Jag tror att det handlar mycket om att jag har varit så anonym. Mm. Alltså på det sättet. Så att jag tror att det har nog varit mer så att det har varit speciellt att vara så anonym. Men det är klart att det känns som att de européerna som är här nu, det är inte bara att jag liksom är svensk, utan att det känns som att européerna som är här nu, att vi på något sätt har någonting gemensamt. Man märker det, tycker jag, när man spelar mot varandra, att så här efterhand när man tackar varandra så är det som att det är på ett annat sätt. Alltså att, ja men hej, typ. För att vi är så pass få, det är så speciellt, och man känner igen varandra från landslag och folk som har spelat i SDHL, så att det känns som att det finns någon slags gemenskap mellan oss, att ja, men vi har ändå gjort någonting speciellt liksom, och vi är här nu, och att det kommer komma fler, men vi var ändå de första. Ja, liksom. Så att, och det är klart, när jag träffar Emma så där Söderberg, så då är det ju, då känns det ju speciellt, att man, då brukar jag som säga typ att fan kul att se dig, Emma, bra jobbat, eller något, och man kan som surra om något annat och känna den liksom gemenskapen, är som speciellt såklart. Vi är så himla få. Har du något mer som du känner att du vill tillägga? Nej, men jag har nog inte det egentligen. Nej, jag tror inte det. Vad ska vi göra för att våga få upp... Ja, förlåt. Men vad ska vi göra för att få upp intresset ännu mer för PVHL här i Sverige? Oh, jag vet inte. Jag har ingen aning om hur intresset är nu. Jag tror att det hade varit... jag vet inte. Det kommer nog, tänker jag. Mm. Det är ändå så pass underhållande. Alltså, när jag har tittat på någon match själv så där, så har jag som tänkt på, men gud, är det så här det ser ut? Det ser ganska bra ut. Liksom. Verkligen. Och så tänkte jag någon match och jag kollade så här, men kan jag åka så där fort verkligen? Nej, det kan inte. Det är bara lilla rinken som får det att se lite bättre ut. Eller hur, det var en illusion. Ja, exakt. Där. Jag tror att det kommer att komma. Liksom. Jag tror inte man behöver tvinga fram det. Jag tror att det kommer komma för att det är ganska underhållande. Mm. Och det är det viktigaste. Så. Ja, exakt. Mm. Ja, nej, men det var väl allt vi hade. Ja, frågor. Så stort tack att du ville vara med. Ja. Ja, men absolut. Det var så lite, det var kul att få vara med. Ja. Får vi se om vi hörs igen. Ha det så bra. Yes. Ja, då är vi tillbaka. Vad tyckte ni om vårt lilla snack med Johanna? Ja, men jätteroligt. Hon bjuder verkligen på sig själv. Och ja, men väldigt roligt att kunna få den insikten. Och jag tänker att vi blir lite mer mindre begränsad också när vi kan köra intervjun på svenska. Jag känner åtminstone det personligen. Men en verklig superstjärna i sättet hon hanterar media på. Mm. Nej, men superhärlig. Just att hon säger också att hon stör sig på idrottsstjärnor som är så tråkiga och trista. Och hon kan ju verkligen säga det, för att hon är ju tvärtom och tråkig och trist. Utan bjuder på sig själv, skrattar mycket, tar skämt, säger skämt. Så att skitroligt. Hoppas vi kan snacka med henne framöver också. Ja, absolut. Och att hon blir kvar i ligan, det är ju framförallt det. Som svensk, hon är ju en perfekt ambassadör för svensk damhockey där borta. Verkligen. Mm. Vad tar du med dig från intervjun? Alltså jag tyckte det var väldigt intressant det här, att det är inte den här klassiska hockeyresan att nu åker jag över till Nordamerika för att spela hockey. Utan det är så här, jag åker över för kärlekens skull. Oj, det hände att jag började spela i bästa kvinnlig hockeyligan i världen, liksom, som en ny stad. Jag tyckte det var väldigt coolt att, ja, men att det blev som det blev, typ. Mm. Och väldigt, ja, men som sagt, det är inte vanligt. Det är väldigt udda och väldigt, ja, men kul att det inte behöver vara traditionellt att man, som hon sa, att hon behövde inte upp hela sitt liv för att åka över och prova, utan hon åkte över och sen så bara hände det att hon fick den här chansen. Mm. Det var verkligen alla planeter som stod på rad för att det skulle kunna ske. Exakt. Mm. Nej, men väldigt roligt att få höra hennes story, vad som har föranlett. Vi har pratat om en superstjärna, Johanna Fällman. Vi har fler superstjärnor att beta av. En superstjärna brunkare kanske, framförallt. Ja, precis.
Ja, nej men förra veckan så kom det ut vilka som var superstjärnan i ligan för februari månad. Och vi snackade mycket om Toronto. Och här leder de också. De har tre spelare med i den här truppen. Det är totalt 6 spelare som har nämnts. Och från Toronto så har vi målvakten Campbell, Spooner och Malte. Och Malte är 7 poäng på 5 matcher. Spooner har ju gjort jättemånga mål. Och Campbell har vunnit 5 av sina 5 matcher. Så det, de fortsätter leda. 9 senaste matcherna? 10 senaste matcherna? Ja, men i februari. Jaha, i februari. Ja, ja, exakt. Ursäkta. Och sen så har vi från New York Johannas lagkamrat Alex Carpenter. 5 plus 2 under februari månad. Minst 1 poäng per match. Och sen från Boston har vi Megan Keller som gjort 6 poäng på 6 matcher. Och från Ottawa har vi Tesharlova som gjorde sitt första PWHL-mål den 4 februari och sen dess haft poäng i 5 av 7 matcher. Mm. Mm. Ja, men, och om vi ska undvika att prata liksom om Torontos dominans så jag tycker att det är väldigt roligt att vi har 5 tjeckiska spelare i ligan som alla går väldigt starkt. Vi har ett par forwards också i Krisova och Mrazova som ligger bra och högt upp. Snudda på ett snitt poäng på en poäng på match. Så att det är skitkul att liksom, européerna gör skillnad. Ja. Ja, men det var lite om stjärnorna. Och på söndag är det ju trade deadline. Och sen traden för några veckor sedan med Boston, Minnesota, har inte varit någon trade än. Tror vi att det kommer komma någon trade nu de senaste dagarna innan deadlinen? Ja, sannolikheten är ju låg. Det tror jag att vi är ganska överens om här. Eller vad säger du? Nej, jag tror det kan säkert hända någonting, men ingenting av större värde så. Utan de flesta GMs där borta säger att varför ska jag trada till mig eller trada bort någon som jag inte riktigt har lärt känna ännu. Och det ligger väl mycket sanning i det. De har inte spelat ihop så länge. Och sen dessutom så det är ju inte så många som sitter på några långvariga kontrakt heller. Många sitter på ettårskontrakt, så varför ska de hålla på och trada till sig spelare när de kan signa dem gratis i sommar istället? Så det är väl där det. De enda jag kan tänka mig, som det pratade vi väl om förra veckan också, men det är ju återigen Boston som inte har fått igång något målskytte överhuvudtaget. Eller, de gör ju mål såklart, men det är väl där de lackar lite om de vill försöka få in någon mer för att antingen få igång typ någon som Knight eller och Müller, men eller bara försöka få in någon mer målskytt. Så det är väl något sånt som skulle kunna ske. För de har nog ändå gått in i den här säsongen med liksom ambitionen om att vara bäst. Och de är inte bäst. Så att, nej. Det är väl det jag kan tänka mig. Man är svårt att säga att även om de skulle gå knacka på i New York och liksom fråga om Carpenter var tillgänglig, så tvär nej. Nej, precis. Mm. Så. Yes. Så det är väl något bara för att fortsätta experimentera med kedjor och sånt där. Ja. Oh. Precis, trade day den helgen. Sen har vi också den här som har, vad ska jag säga, marknadsförts till oss i precis varje power break och periodpaus. Så är det ju takeover weekend i helgen. Weekend. Yes. Och det är ju att PWHL ska komma till 2 nya städer i helgen. De ska till Detroit och de ska till Pittsburgh. Mm. På lördag 11:00 svensk tid spelar Ottawa mot Boston i Little Caesars Arena i Detroit. Och på söndag 17:30 svensk tid på kvällen spelar Toronto Montreal i PBG Paints Arena i Pittsburgh. Mm. Ja, men det är ju också det är väl nästan pengarna tillbaka på det spelet, att Pittsburgh kommer vara en av ligans första expansionsstäder. Så det är frågan om Detroit också ligger bra till. Men det som är roligt är att det verkar vara ett himla tryck på biljetter fastän städerna i sig inte har något eget lag att hålla på än. Mm. Ja, och att det är amerikanska lag också. Men vi har ju gjort lite research på arenorna här nu, och PPG som ligger i Pittsburgh, den tar ju in 18 387. Där har vi inte kollat hur många biljetter som är sålda, men det är väl inte där dit vi ville komma. Vi ville väl komma till Little Caesars som ligger i Detroit, som ju har större publikkapacitet än vad Scotiabank Arena har i Toronto. Så att vi kan ju se ett nytt publikrekord i helgen. Mm. Vi gjorde ju lite matte också och var inne och kollade på sålda biljetter. Vi räknar ju hur många platser som fanns kvar i Little Arena. Hur många platser var det som fanns kvar?
Det här var ju då under måndagen, så det har ju säkert sålts någon mer sen dess. Men i måndags var det 182 platser kvar. Precis, och då ska vi alltså göra lite matte här och live. 19515 minus 182, vad blir det? Vänta, 19515 minus 19333. Precis, och tidigare rekordet var ju 19124, va? 200 någonting. Tror vi klår det med 50 personer någonting om det, det stämmer. Att det ja. Förra var 19285. 285, ja. Precis. Mm. Så om vår research stämmer så kommer det alltså slås ett nytt rekord i helgen. Så får vi väl se om det blir så eller inte. Ja. Så jag vet inte om man räknar publik likadant där som man gör här. Att antal sålda biljetter är en sak, men antal personer in genom vändkorsen liksom på arenan är något annat. Så att, hoppas att de sluter upp. Mm. Ja. Nej, framtiden får väl avgöra alltså, vad det blir för någonting. Ja. Sen är det en match till i helgen utöver då Takeover Weekend, och det är Minnesota som spelar hemma mot New York på lördag kväll blir det svensk tid. Mm. Ja, det är två lag som är i sina respektive svackor får man ändå säga. Så det är ordentligt viktig batalj där. Men någon match som ni kommer att titta på? Jag kommer försöka fånga så mycket som möjligt. Ja. Såklart. Så att, det ska bli intressant att se hur stämningen är i de här expansionsstäderna. Mm. Eller ja, takeover-städerna ska jag säga. Ja, men Boston, Ottawa lockar väl just eftersom att det kan bli ett nytt rekord. Men även Toronto, Montreal. Jag tror jag försöker kolla på båda takeover. Mm. Det är ändå hyfsat bra svensk tid. Mm. Speciellt på söndagen där. Mm. Så det blir väl att kolla någonting i alla fall. Mm. Mm. Bra. Ja, men det var väl allt vi hade för det här avsnittet. Ja, precis. Ja. Ännu en intervju, så att vi tackar Janne Fällman en gång kanske för att vara med och förgylla det här avsnittet. Och så tackar också Petter och Emil bakom kamerorna för teknik och redigering och allting. Och så hörs vi nästa vecka i ett format vi inte vet riktigt vad än, men någonting. Någonstans finns vi. Mm. Och då kommer det finnas massor att prata om också. Det är ju gå igenom de här matcherna vi pratade om precis och förhoppningsvis några trades att prata om också. Så det ser vi fram emot. Ja. Så tack för att ni har kollat, så syns vi igen nästa vecka. Ha det så bra. Hej. She's coming in close. She's looking around. She shoots.